Hela finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraternas svar på interpellation 134 av Ali Esbati, Vänsterpartiet, trygghetsrut, och interpellation 139 av Tony Haddou, Vänsterpartiet, rutavdrag för trygghetstjänster. Interpellationerna debatteras alltså i ett sammanhang, och ordet går då först till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, Ali Esbati har frågat mig om det är min uppfattning att det idag är vanligt med svarta väktartjänster och att rutavdrag ska minska till ett sådant problem. Han har också frågat mig om det är min uppfattning att väktartjänster och liknande utgör särskilt lämpliga områden för att slussa in personer som idag står långt från arbetsmarknaden. Tony Haddou har frågat mig om det är min uppfattning att ett ensidigt fokus på skydd och kontroll skapar trygghet i samhället och att detta ska ske genom att privata företag skapar vinst med hjälp av våra gemensamma skattemedel. Ursäkta, det är långt ifrån vad ministern tycker, och därför är jag svårt att hålla mig för skratt. Han har också frågat mig om det är min uppfattning att rutavdrag för trygghetstjänster är samhällsnyttigt och på vilket sätt det i så fall skulle utjämna dagens ekonomiska klyftor. Delar av regeringens politik bygger på januariavtalet, som är en sakpolitisk överenskommelse mellan Socialdemokraterna, Centerpartiet, Liberalerna och Miljöpartiet de gröna. Ali Esbatis och Tony Haddous frågor är ställda mot bakgrund av den del av januariavtalet som anger att en utredning av rutavdraget ska tillsättas. Utredningen ska bland annat titta på en utvidgning av rutavdraget till tvätt, flytt, hämt och trygghetstjänster. När det gäller trygghetstjänster finns det också enklare tjänster som både kan skapa ökad trygghet och öka sysselsättningen. Någon överenskommelse om rutavdrag för väktartjänster finns inte i januariavtalet. Och direktiv till utredningen bereds för närvarande inom regeringskansliet. Tack så mycket. Ali Esbati, Vänsterpartiet, varsågod. Tack, fru talman, och tack också statsrådet för svaret, som ju var ett, ska jag säga, väl mindre elegant sätt att helt undvika frågan. Mina frågor gäller alltså det här lite märkliga påfundet då, som benämns trygghetsrut. Och jag exemplifierar frågorna med väktartjänster och liknande. Men ministern tar då fasta på att överenskommelsen mellan regeringen och Centern och Liberalerna är så pass vag att man inte riktigt vet vad de här trygghetsskapande tjänsterna ska gå ut på. Därför så kan hon inte riktigt svara på frågor om dem. Det är ju inte riktigt rimligt, kanske, tycker jag. Naturligtvis så handlar ju inte problemen med den politik som regeringen har aviserat, som huruvida verksamheten ska liksom genomföras av någon som kan titulera sig ordningsvakt eller parkeringsvakt eller väktare, eller av någon som saknar även den sortens utbildning. Men jag får ju då upprepa frågorna då, lite omformulerade, för att förhoppningsvis bli, de ska vara tillräckligt vaga då för att kunna få svar. För det första då, alltså hela rutkonceptet som då alltså gäller skattesubventioner riktade mot vissa sorters tjänster i anslutning till hemmet, har ju i väldigt hög utsträckning då sålts in politiskt och retoriskt genom att man säger att det här är tjänster som annars riskerar att bli av mot betalningen då, men utanför skattesystemet, alltså svart jobb i folkmun. Och även om det har varit liksom svårt att föra bevis det här, att det har hjälpt redan nuvarande regelverk mot detta, så finns det ju, uppstår ju frågan, finns det något skäl att tro att de här argumenten skulle kunna hävdas vid en ytterligare utvidgning av de här subventionerna till fler områden som är mer eller mindre godtyckligt framskissade då? Exempelvis, alltså om regeringen då misstänker att det är, som jag kanske lite tillspetsat nämnde, att det finns betydande samhällsproblem med svartväktare av olika slag, men också då, ja, som på något sätt skulle förmås att arbeta vitt istället då. Nu, när vi inte ska prata om väktare specifikt då kanske, så får man ju fråga sig om det är andra typer av tjänster som ska ge den ökade tryggheten och diskuteras utifrån de här premisserna. Det är ju inte så lätt att veta vad det är för typ av jobb som de här förment trygghetsskapande subventionerna ska gå till. Men man får väl kanske gå till rättskällorna så gott det går i det här fallet, och Centerpartiets fantasirika motioner i de här frågorna då. Och då ser man att man är inne på, citat, tillsyn av hemmet vid resa eller frånvaro av annan anledning. Det är klart att då behöver det inte vara väktare som gör detta. Men är det då frågan om kanske någon som kommer och rycker lite i dörren och kollar om det fortfarande är någon hemma eller om det är låst? Eller kanske någon som kommer och vattnar blommorna och det då skapar trygghet? Om det är aktuellt, om det är det som liksom är frågan, verkar det då
rimligt, är ju min fråga. Om det är om kostnader för den här typen av då tillsyns- och bevattningsverksamhet är av det slaget som bör skattesubventioneras. Och dessutom då, om det nu är så, uppgår det här till sådana summor att det skulle kunna få märkbara positiva effekter på sysselsättning och ekonomi då, om man ytterligare då hjälper till med skattesystemet. Sen var min andra fråga som, om det här är den typen av verksamheter som är tänkt att vara realisering av de så kallade enkla jobb som inte minst regeringens nyfunna samhällspartier har tjatat väldigt mycket om. Och där blir det ju lite olika situationer om man tänker på utbildade vakter eller om det är personer i allmänhet som ska till exempel vattna blommorna hos väsentligt bättre bemedlade villaägare som är på långsemester. Men det vore ju onekligen relevant att veta om detta är mer generellt en typ av arbetsmarknad som finansministern då ser fram emot att subventionera fram med allmänna skattemedel. Det är ju sånt som jag tror att det vore intressant att liksom få en hum om i alla fall regeringens intentioner med det här som man nu har sagt att man ska gå fram med i någon form. Tack. Tack så mycket, Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, finansministern är ju skicklig på att inte svara på frågorna. Men jag vill ändå börja och tacka finansministern för anförandet och svaret. Eller det var ju faktiskt inte mycket till svar än att en utredning ska tillsättas. Och en hänvisning till regeringens politik och att den bygger på januariavtalet. Och det vet vi ju redan. Men det är ju väldigt uppenbart att ett utökat rutavdrag ingår i den rejäla högersväng regeringen gör i skattepolitiken och använder arbetsmarknadsåtgärder som ger totalt negativa omfördelningseffekter. Det finns ju flera anledningar till att vi ställer våra frågor, inte minst eftersom att våra gemensamma skattemedel år efter år används för privat konsumtion och privata investeringar för den del som har det bäst ställt. Skatteverkets egen statistik visar ju tydligt att gruppen höginkomsttagare är överrepresenterade i det som hittills använder sig av rutavdragen och att den del av befolkningen som har lägst inkomster knappt återfinns i den statistiken. Skattesubventionen är tydligt riktad mot de välbeställda målgruppen som i allt större utsträckning utnyttjar tjänsterna och ökar värdet på sin bostad och ökar den egna välfärden. Om det här hör ihop då med exempelvis trygghetstjänst och att någon i så fall ska vattna blommorna och ha det som en tillsyn, eller hur skulle vi kunna få ett hum om vad det i så fall handlar om? Men det vi lyfter i våra interpellationer hör ju också ihop med frågan om ojämlikheten och om varför staten ska fortsätta ge rabattkuponger till dem som har det bäst ställt. Vi vet ju redan resultatet av den här skeva fördelningen av skattemedel. Vi vet ju redan resultatet i min hemstad Göteborg, och där innebär det ju en ekonomisk överföring via skattesedeln från ett hushåll i exempelvis Bergsjön till en familj i det välbärgade Långedrag. Och det här blir ju inte bättre med en utredning som bland annat ska titta och se över hur man ska utvidga det här systemet. Det är ju helt fel i grunden. I samma stad visar samtidigt de senaste trygghetsundersökningarna att de som bor i fattigare områden, framförallt kvinnor, är de som i störst utsträckning upplever otrygghet. Fru talman, vi fick ju inte riktigt svar av finansministerns uppfattningar, men det snuddades ju lite på min andra fråga om det är hennes uppfattning om rutavdraget för trygghetstjänster är samhällsnyttigt och på vilket sätt det i så fall skulle utjämna dagens ekonomiska klyftor. Förbreddningen som uppenbarligen ska utredas hör ju ihop med tvätt, flytt, hämt och trygghetstjänster. Alltså, hjälper de här tjänsterna på något sätt att utjämna de ekonomiska klyftorna? Är det ens rimligt att skattesubventionera dessa som arbetsmarknadsåtgärder när vi vet vilka som överanvänder avdragen mest? Och när det kommer till trygghetstjänster har ju säkerhetsbranschen, som troligtvis jublar nu, drivit att deras tjänster ska ingå i rutavdraget. En inblandning av säkerhetsbranschen överlag riskerar ju att villaområden och bostadsrättsområden bygger upp sin egen trygghet som hyresgästerna på andra sidan stan ska betala för. Samtidigt säger sig januariavtalet vilja utjämna dagens ekonomiska klyftor.
Då vore det väl det på sin plats att samhällets offentliga skattemedel går till riktiga trygghetsskapande åtgärder efter behov, istället för att rika områden ska ännu få ännu fler bidrag. Otryggheten i sig är ju redan en klassfråga, och om privatpersoner genom statliga rabattkuponger köper så kallade trygghetstjänster skulle ju ojämlikheten och klyftorna mellan människorna öka ytterligare. Och det är ju inte så att utsattheten för exempelvis brott ökar inom samhällsgruppen som köper RUT-tjänster. Tvärtom, otryggheten ökar ju bland de mest socialt utsatta. Inom det området hade vi helst sett finansministern investera. Tack så mycket. Finansminister Magdalena Andersson, varsågod. Fru talman, frågan är om svarta väktare är ett stort problem som behöver lösas. Nej, jag ser inte att svarta väktare är ett stort problem. Där handlar ju om någonting annat. Och det som, precis som interpellanten har påpekat, det som har exemplifierats med är ju till exempel att kunna se till ett hus om någon är bortrest på semester, bröllopsresa eller 50-årig bröllopsresa eller vad det nu kan vara. Det kan handla om att vattna blommorna, kolla till posten, se till att plocka ur brevlådan om det har kommit, om avbeställningen av tidningarna inte har fungerat till exempel. Exakt vad som kommer ingå, det kan jag ju inte svara på än, eftersom vi ju ska tillsätta en utredning för att se om det här är ett för att titta en utredning för att se hur man skulle kunna göra det här. Är det här då ett lämpligt arbete för att kunna slussa in människor som står långt från arbetsmarknaden? Ja, det skulle det ju kunna vara. Att se till ett hus, hjälpa till att vattna blommor och plocka in posten. Ja, det kan ju vara ett bra första steg in på arbetsmarknaden för någon som står långt ifrån arbetsmarknaden. Det tror jag absolut. Jag tror inte att det här de stora massorna i Sverige kommer att arbeta i framtiden. Utan här gör vi ju stora investeringar i skolan, i högre utbildning, bygger ut kunskapslyftet. Och det är naturligtvis för att Sverige ska fortsätta vara en ledande nation med hög tillväxt och jämlikhet och goda förutsättningar för alla människor, så är det naturligtvis här som vi ska satsa de stora resurserna. Men samtidigt ska vi inte blunda för att det finns människor i Sverige som i dagsläget står långt från arbetsmarknaden, som kanske har kommit hit sent i livet och har väldigt liten eller ingen utbildning med sig i bagaget. Och då kan ju olika former av enklare arbetsuppgifter vara en väg in på arbetsmarknaden även för de personerna. Och det är naturligtvis också viktigt. Tack så mycket. Ali Esbati, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Vi närmar oss lite pudens kärna här. Alltså, det finns nu ett 73-punktsprogram där regeringspartierna har kommit överens med Centern och Liberalerna om ett antal saker som man då ska genomföra. Och jag menar, det är ju, man får ju vara ödmjuk över att detta är en grannlaga uppgift, att har man ett 73-punktsprogram kan det smyga sig in alltid ett och annat som är lite småmärkligt. Men nu är vi ju inte riktigt i den situationen, utan vi ser ju, om vi skärskådar det här dokumentet, att det är ett dokument som på ett väldigt långtgående sätt riskerar att leda till att ett av våra största samhällsproblem, nämligen stora klyftor mellan rika och fattiga, fördjupas väldigt aktivt. Och när vi kommer till det här med RUT-tjänster då, så blir det blir ju nästan en slags parodisk klasspolitik. Jag förstår att jag tycker också att det är lite skrattretande att kolla på de här grejerna som liksom finns i den här exempelvärlden. Alltså att man ska då inte bara ha en situation där det är satt i system att folk som kanske är nyanlända eller av andra skäl har låga inkomster ska gå och liksom vattna blommor hos någon som är på 50-årsfest. Och att det ska då vara en del av den svenska arbetsmarknaden, för det är så många som är på 50-årsfesten hela tiden. Det uppfattar jag som liksom ganska provocerande. Och särskilt provocerande blir det om man tittar på
vad det är för andra saker som nämns i liknande sammanhang. Inte under trygghetsrutbegreppet, men andra delar av det här utvidgade rutavdraget. Men man pratar bland annat, återigen, då, både Kristdemokraterna och Centerpartiet, som nu har då, senare har ingått i den här överenskommelsen, pratar om plantering av växter i trädgården, bortforsling av trädgårdsavfall, men också flytt av bohag inom samma bostad. Jag måste säga att jag tror det är ganska få personer inom min bekantskapskrets som har det problemet att man har så stor bostad att man måste anlita någon annan person för att flytta saker inom det. Alltså, vi pratar ju om att man då skulle flytta då ett piano från ena flygen till den andra. Om man nu har ett sådant piano och en sådan bostad som är så pass stor att det krävs liksom anlitat arbetskraft för att flytta det, då bör man väl rimligen också ha råd att betala det fulla priset för detta. Det är ju det vi pratar om. Inte att det ska vara liksom förbjudet för någon att komma och vattna blommorna hos någon annan. Utan ska man med då skattemedel som man samlar in från också de nyanlända då som har kommit in på arbetsmarknaden, säga här är en tjänst som vi vill stödja. Vi vill ha mer av detta i vårt samhälle och vi vill dessutom att du som då har råd att betala för det ska få en skattesubvention. Det är ju det som är liksom inte bara problematiskt utan jag ska faktiskt säga rent ut sagt provocerande. Och nog hade jag kunnat liksom ta det här lite mer med jämnmod om det var så att alla de 72 andra punkterna pekade i en annan riktning och så hade liksom Centerpartiets omsorg om flygelägare fått sig en liten liksom, peng. Men det är ju inte så. Utan de andra punkterna handlar också om att sänka skatten för de rikaste. Att liksom avlöva delar av det som är det sociala stöd som vi liksom alla har ett behov av och att försvaga rättigheterna på arbetsmarknaden för människor generellt i det här samhället. Och då framstår ju det här trygghetsstödet som i ett lite annat ljus. Så jag måste säga att ja, jag får återkomma i nästa inlägg med några slutsatser. Tack så mycket, Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag försöker ta tillbaka detta lite till grundproblemet. Och det är ju tydligt att i 73-punktsprogrammet så är det ju väldigt många, alldeles för många punkter som går åt helt fel håll. Men här och trots att vi har en utredning så handlar det också om privata företag som vill göra vinst på våra gemensamma skattemedel som uppenbarligen kommer gå till privata företag. Hade vi satt ett stopp för vinster i välfärden exempelvis, då hade ju troligtvis utfallet för en sådan utredning varit annorlunda. Och det är ju inte denna regering särskilt sugna på. Och ur ett fördelningspolitiskt perspektiv är ju skatteavdrag för trygghetstjänster en ganska galen idé. Eller så här, det är en jättebra idé om du är villaägare i Lidingö. Då är det ju säkert en jättebra idé. Men dessa tjänster kommer ju naturligtvis inte användas av de som faktiskt är i störst behov av sådana här tjänster generellt. Eller skatteavdragen för att just få trygghet i sin vardag. Det är också det här som gör att det här blir en så tydlig klassfråga där trygghetsrut kommer att öka klyftan ännu mer än tidigare. Och hur det här skulle gå ihop med det ursprungliga förslaget om rut är ju för mig helt, det är en gåta. Vad är det för, om trygghet ska handla om larm exempelvis och den här utredningen visar något sånt. Och så undrar man, vad har det med det ursprungliga att göra? Vad är det för larm folk installerar nu för tiden egentligen? Eller det ursprungliga att de rika behöver få ihop det så kallade livspusslet. Som jag ändå tror att de kan hantera utan ett första hjälpen-kit i ännu fler avdrag. Så man undrar ju till slut om vad sådana här utvidgningar av skattebidrag leder till. Om det är något Danderyd eller Vellingeborna kan göra själva utan att få ett bidrag för. Jag beskrev ju tidigare om att det är helt fel i grunden. Alltså frågan om trygghet måste ju gå ihop med exempelvis jämlika livsvillkor och en generell välfärd som går att lita på. Inte genom att redan välbeställda får ännu mer över i plånboken tack vare ännu ett skatteavdrag för privat och enskild välfärd. Vad förväntar sig finansministern att en sådan utredning ska landa i? För grunden är ju fortfarande riktade bidrag för höginkomsttagare. Det är ju väldigt träffsäkert. Och en utvidgning riskerar att bli ännu mer ett nyliberalt experiment på vanliga löntagares bekostnad. Tack. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod.
Fru talman, jag delar inte uppfattningen att 73-programmet inte innehåller jämlikhetspolitik. Jämlikhetspolitiken innehåller ju flera delar, och där är ju ett utvidgat trygghetsrot inte är någonting som skulle göra någon större avtryck på den samlade fördelningen i samhället. Däremot flera av de andra åtgärderna som vi har i januariavtalet är viktiga för att vi ska kunna ha ett sammanhållet samhälle. Något av det som jag brinner själv för allra mest, det är ju Skolkommissionens förslag som vi har sagt att vi ska genomföra. Skolkommissionen samlade ju hela expertisen på området för att se hur ska vi kunna skapa en jämlikare skola. För det finns ju inget bättre sätt att skapa ett jämlikt samhälle än att se till att vartenda barn som går i svenska skolan, varenda elev, ska få det stöd man behöver för att få med sig de kunskaperna som är nödvändiga för att klara sig på arbetsmarknaden. Det är det förslaget kommer vi att genomföra. Därutöver så kommer vi ju genomföra den stora satsningen på välfärdsmiljarderna som har påbörjats, och där vi vill öka statsbidragen 5 miljarder om året under mandatperioden. Därutöver satsningar på psykisk ohälsa, inte minst för unga. Det är någonting som går som en ska inte säga en farsot, men det är någonting som drabbar allt för många unga i dagsläget, och det drabbar också ojämlikt. Cancersatsning, ambulansvård, där vi har en lång rad satsningar just för att säkerställa den trygghet som finns i vår generella välfärd. Därutöver har vi förslag på att man ska stärka barnfamiljerna genom en familjevecka. Vi vill förbättra för de sämst ställda pensionärerna, men också de pensionärerna som jobbat ett helt långt yrkesliv utan att ha men ändå får en väldigt låg pension. Det är ju viktiga områden, den generella välfärden, för att vi alla ska kunna vara trygga. Därutöver har vi viktiga satsningar för att fler människor ska komma i arbete, därför att det är en stor ekonomisk klyfta och stor ojämlikhet mellan människor som har ett arbete och människor som inte har ett arbete. Där vi bland annat vill satsa ytterligare på att bygga ut kunskapslyftet så att fler får med sig yrkeskunskaperna för att komma in på arbetsmarknaden, men också för att fler nyanlända ska komma i arbete. Tack så mycket. Alice Bati, Vänsterpartiet, varsågod. Tack, fru talman. Ja, politik är ju att vilja, men också att välja. Och här har det ju Socialdemokraterna och regeringen då gjort valet att landa i en överenskommelse som jag fortfarande menar är väldigt tydlig med vart man vill ta Sverige. Och det är ju inte i en mer jämlik riktning. Inte i en riktning där de stora allvarliga samhällsproblemen och utmaningarna som vi har får goda lösningar. Det gäller jämlikheten, men det gäller också de pengar som läcker ut från vår gemensamma välfärd till kommersiella bolag och hur det förändrar hela möjligheten att göra välfärden till allas välfärd och inte till en kassako för de kommersiella bolagen. Det finns också flera andra områden där det verkligen är så att 73-punktsprogrammet pekar i helt fel riktning. Men förutom att liksom välja mellan konkreta förslag så är ju också politik en fråga om att välja vems sida man står på. Alltså, hur känner människor ute i samhället att man blir sedd på från regering och riksdag? Och jag menar att det här förslaget, det som finansministern ändå står här och försvarar, är ett förslag som på ett nästan parodiskt sätt är ett sätt att säga till människor som idag sliter med att få pengarna och gå ihop och få livet att gå ihop, att det är i alla fall inte på deras sida som den här regeringen står med de här förslagen. Utan man står på den sida som har problem att flytta flyglar mellan olika delar av sina ägor. Och det tycker jag är ett allvarligt problem i sig, fru talman. Tack så mycket. Tony Haddou, Vänsterpartiet, varsågod. Tack, fru talman. Ja, det lät ju väldigt bra med januariavtalet. Men man kan ju fråga sig också när sådana här förslag nu dyker upp. Alltså, vad är jämlikt
när nygifta rikisar ska ha någon som vattnar deras blommor när de är på bröllopsresa, när barnen i Angered exempelvis inte ens får sommarlovskort för att ta sig till stranden i samma stad. Det är ju inte alls jämlikt så. Men så länge politiken är riggad på det här sättet, alltså för de rikaste, kommer ju också ojämlikheten att öka. Vi har också gått från att vara ett av de länder vars skattesystem omfördelar mest till att ha det minst omfördelande skattesystemet bland EUs kärnländer. Samtidigt har vi växande kapitalinkomster som ska koncentreras till få personer. Det här förslaget går ju i helt motsatt riktning för att jämna ut effekterna, och nu föreslås det även att rika ska få tillbaka ännu fler belopp i ännu fler avdrag. Vi har ju lyft och förklarat hur skevt det här är, och det vore, så enkelt som det låter, mer rimligt att utjämna klyftorna och orättvisorna än att fördela pengar från folk med vanliga inkomster till de allra rikaste. Dessutom är ju det här ett slöseri av våra gemensamma medel som vi anser ska användas till att skapa jobb inom välfärden och exempelvis stärka hemtjänsten eller socialtjänster ute i landets kommuner som faktiskt behöver det. Jag tror de behöver pengarna mer än att någon ska ha avdrag för att någon ska vattna blommorna när de är på semester. Tack. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod, slutreplik. Fru talman, jag tror man ska vara försiktig när man pratar med kostnaderna med just rutavdragen, därför de utvärderingar som har gjorts tyder på att det inte egentligen är några kostnader, eftersom att det gör att det finns många tjänster som antingen annars inte hade blivit av men annars hade varit svarta som blir vita via det här sättet, och att det gör därmed att kostnaderna faktiskt inte blir särskilt höga med rutavdragen. Men sen är det naturligtvis viktigt när man tittar på att utvidga rutavdragen att man ser till att det är samma typ av tjänster så att det också inte att du får samma positiva effekt som man har haft med de nuvarande rutavdragen. Tony Haddou tog upp det faktum att Moderaterna, Kristdemokraterna tillsammans med stöd av Sverigedemokraterna tog bort de avgiftsfria busskorten som tidigare införts, och jag beklagar det också. Jag tyckte det var en fantastisk reform som genomfördes under förra mandatperioden som jag var stolt över att kunna lägga fram till Sveriges riksdag, och som jag vet att det var en viktig fråga för Vänsterpartiet också. Jag tycker det är viktigt att våra ungdomar har möjlighet att ta bussen för att åka och bada på sommaren. Så att jag beklagar att man valde att dra bort den satsningen, och också många andra viktiga satsningar. Vi kommer nu att tillsätta en utredning för att se över hur ett sånt här förslag kan utformas, och jag ser fram emot kommande debatter kring detta och andra ämnen. Tack så mycket. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 134 av Ali Esbati, Vänsterpartiet, trygghetsrut, och interpellation 139 av Tony Haddou, Vänsterpartiet, rutavdrag för trygghetstjänster avslutad. Och därmed är dagens samtliga debatt